Tystnaden över Sverige är tystnaden av miljoner sammanbitna käkar. Människor tiger hellre än att bli avslöjade som svaga. Och det kan vara svårt att erkänna sitt behov av tröst, att sträcka sig efter en hjälpande hand, att urskilja ett leende i vimlet. Men människor är som du. Visst är det läskigt. Lucas Destino är en tämligen misslyckad skådespelare som en dag får chansen att resa ut på en större turné med teatersällskapet Seger. Han har staplat nederlag på hög rätt länge nu. Han är alkoholiserad, men det verkar inte vara något som förstör särskilt mycket. För ett fyllo är också som du. De utslagna lever tätt inpå, i lägenheten intill. Enda skillnaden är att de lever utan skal, utan skydd. De är inga unkliga stackare, men inte heller endast nerpissade vrak på parkbänken. För det som förenar oss alla är oändligt mycket mer än det som skiljer. Med i stort sett ingenting att förlora ger sig Lucas Destino ut på en turné genom Sverige. Det blir en resa och en tid när möjligheten att välja ställer sig på glänt. Men går det att välja? Och hur förlikar man sig med att vara en medelmåtta? I en tid som föraktar svaghet och rädslor måste en sån som Lucas Destino göra vad han kan för att kunna stå emot och hålla sig vid liv. Så Flyktsoda är en roman som berättar de utslagnas historia, som låter de tysta äntligen komma till tals. Min version av vad som finns på botten av var och en av oss är både svart och fylld av tröst.